Jos, varmt välkomna ska ni vara till den här lilla Reaper-podden. En liten serie om Reaper, vad det är för någonting och hur man på ett enkelt sätt kan använda Reaper om man inte kan se allting på skärmen eller om man av andra anledningar inte kan använda pekdon och möss och sånt där. Först då lite grann om vad Reaper är för någonting. Reaper är en digital audio workstation, alltså en DAW. Den här DAWn klarar alltså av att använda både MIDI och audio. Vad MIDI är, det kommer jag gå in på i lite senare här i den här poddserien. Jag tänkte börja med att då och berätta lite grann om vad jag själv använder när jag använder Reaper. Det jag använder är en stationär dator. Man kan använda en laptop om man vill, men det förutsätter lite speciella saker för att det ska fungera bra. Och en anledning till att jag använder en stationär dator är också för att jag har två ljudkort. Det ena går för skärmläsarens talsyntes och den andra går för Reaper-ljudet. Så för att slippa eventuell lagging och annat sånt där otrevligt så har jag valt att göra så. Sen har jag ett MIDI-klaviatur, alltså typ som ett piano fast utan ljud, kopplas till en USB-port, och med det så har på det här klaviaturet så finns det lite controllers för olika saker. Men det behöver vi inte ta just nu. Och till sist har jag en hel bunt med massa trevliga instrument i datorn som jag har laddat ner. Och det har man istället för att man till exempel ska ha 3-4 olika syntar som står lite här och var och tar massa plats. Så får det... Ja, ganska enkelt plats i en dator. Så, lite grann om vad man kan göra i Reaper då. Det man kan göra i Reaper är bland annat då, som sagt, att redigera både ljud och MIDI. Man kan också redigera video i Reaper, men det är någonting som... Ja, man behöver vara fullt seende för att klara. Tyvärr. Men så är det. När det kommer då till själva installationen av Reaper. Jag ska då innan vi går in på installationen också säga det att att guida genom installationsprocessen är någonting som folk normalt inte gör i såna här informationer eller såna här serier. Man bara pratar om att klicka där och klicka där och hej och hå, luden tå. Men det tänker jag inte göra. Jag tänker vara lite mer specifik än så. För det första då, när du laddar ner, och jag kommer att lägga länkar här till olika sidor här i beskrivningen. Så det finns att bara klicka och eller kopiera till adressfältet, klistra in och hämta. Det finns tre saker man behöver ladda ner. Det ena är ju Reaper självt naturligtvis. Det andra är någonting som heter OSARA som står för Open Source Accessibility Reaper Application. Och det här är det som gör Reaper möjligt att använda med till exempel punktdisplay eller tal. Eller både och. Och det sista då man behöver är något som kallas för SWS extensions, och det gör det lite lättare att hantera olika skeden i Reaper. Och det här kommer ju att bli, det här blir liksom lättare då om man är använder sig av OSARA då, som vi kommer att göra här, att hantera effekter och sånt. Så till själva installationen då. För Reapers del, så när man har hittat den, tryckt enter, så kommer man ju upp på en sån här liten välkomstskärm. Där ska man
Man kan tabba tills man hittar knappen Next. Sen trycker man Enter eller Space, eller så trycker man på en cursor routing tangent på displayen. Det är tre olika sätt man kan göra. Du kommer också att få upp en sån här liten ruta om license agreement och terms of use och allt sånt. Då får du trycka tab igen tills du hittar I agree. Och där trycker du enter. Alltså jag godkänner, med andra ord. Sen så får du en fråga kring olika typer av installationer. Man kan göra en portabel installation. Det vill säga man kan göra installationen på till exempel ett USB-minne. Men eftersom det här är eftersom jag tänker med den här serien mer som Reaper för nybörjare, så tänker jag inte gå in på det, utan den kan du hoppa över helt enkelt. Så då ska du bara tabba igen och hitta Next. Och sedan på nästa skärm så ska man, kan man då välja vilka typer av komponenter man vill installera. Det behöver vi inte tänka på, för vi ska göra standardinstallation, och då tabbar man tills man hittar knappen Install. Och där trycker man Enter eller Space eller en cursor routing tangent, och så ploppar det till lite i datorn, och sen så får du upp en stängknapp, eller close står det oftast där. Efter det så kommer du få en väldigt spännande fråga, och det är en fråga om du vill öppna Reaper nu. Och det kan du svara ja på, bara för att se hur det ser ut innan man har installerat Osara och SWS extensions. Då kommer du förmodligen få en fråga först om du vill välja enheter. Do you want to choose devices now? Och det rekommenderas av Reaper, men det behöver du inte göra nu. Så du kan tabba och då trycka nej där. Och då kommer du till en till track view. Men det kommer jag komma in på nästa avsnitt. Det du gör sen är att du stänger Reaper med Alt F4. Sen går du och installerar Osara och SWS. När du installerar både Osara och SWS så ser installationsförloppet likadant ut. Först får du leta efter knappen I agree, alltså jag accepterar, och trycka på den. Sen så får du trycka next och install. Eller install direkt där förresten, tror jag. Det var ju ett tag som man gjorde det här. Eller ja, det var det ju inte, men det är så det är. Sen, och likadant då på SWS extensions. Sen så är det klart att börja sätta upp Reaper. Och det gör du genom att du öppnar Reaper. Den lägger en genväg på skrivbordet. Så gå till skrivbordet med Windows-tangent M. Och sen trycker R för att hitta Reaper. Och sen så trycker du Enter. Och det kan hända att du kommer att få upp en dialogruta. Men då är det också så här att alla alternativ är inte synliga på en gång. Utan det kan dröja några sekunder. Det beror på att det ligger lite flashgrafik i bakgrunden. Så det ska vi ta bort lite senare när vi går igenom lite inställningar sånt. Det kan man välja att ta bort, men jag tycker att alltså detaljer får vi lösa sen. Hur som haver, så när, om du då får upp den här dialogrutan som ber dig att ja, men kan du inte köpa Reaper av oss? Nej, inte nu. Utan då du ska välja, du ska trycka tab tills du kommer fram till en knapp som det står Still Evaluating på. Det betyder alltså att jag utvärderar fortfarande.
nu, när du har tryckt på det, så kommer du till en, ja, på en punktdisplay där det är helt blankt. På skärmen finns det lite, lite allt möjligt information. Nu har du alltså hamnat i det som kallas för track view, som jag nämnde. Och det är här allt händer i Reaper. Här skapar man spår, man hämtar, plockar upp instrument, man går vidare till effekt, ja, till effektdelen. Man klipper och klistrar och har sig. Så det är, ja, det är liksom på den här skärmen som allt händer i Reaper i princip. Men vi behöver göra en inställning först innan vi kan få Reaper att fungera överhuvudtaget. Och då ska vi sätta, då ska vi alltså välja in en input och output device, alltså in- och utmatningsenheter. Och då väljer du att gå till Reaper preferences, alltså inställningar, och då trycker du Ctrl P. När det är klart så bläddrar du med pil upp, eller nej, pil ner blir det, till du hittar devices. Sen trycker du tab. Du behöver inte trycka enter på någonting där, utan du trycker tab istället och kommer fram till, tills du hittar input och output device. Input device behöver vi inte fokusera kanske på så mycket nu, om det inte är så att du själv har en bra mikrofon och du vill testa att göra en, att följa exemplet som jag kommer ta i nästa avsnitt, när det kommer att handla om att spela in sitt första spår. Och då när du är på den här input device, så ska du välja någonting som på en laptop ska det vara någonting i stil med high definition audio input, och på en desktop beror det lite grann på vad det är för ljudkort du har. Så vet du det och, men ändå liksom kör fast någonstans, så hör av dig absolut, så ska jag fixa det, kan jag hjälpa dig och guida dig. När det är klart ska du välja output device, och det är den här som är det viktiga. På en laptop ska du välja någonting som heter högtalare / hörlurar high definition audio. På en desktop gäller samma sak som för input, det beror på vilket ljudkort du har. När det är klart får man tabba en liten stund, det är ett antal gånger man får trycka tills man kommer till, eller så kan man välja att ta shift tab och komma tillbaka till knappen OK. Så, då har vi alltså gått igenom installation, lite grann om vad Reaper är för någonting, vad man gör med Reaper, och i nästa avsnitt så kommer vi att göra vårt första inspelningsexempel. Och så kommer jag också berätta lite grann om just det här med instrument och mediafiler. Alltså loopar man kan använda i Reaper. Så, det var allt för den här gången. Jag hoppas att det här har kunnat vara till någon nytta. Jag ser gärna fram emot just din feedback. Så prenumerera gärna på kanalen, för att det är här allt händer när det kommer till Reaper för människor med fingertoppskänsla som jag själv, som är punktläsare med andra ord. Så... och ta vara på er, så hörs och störs vi i nästa avsnitt, och det beräknas komma ut redan på söndag faktiskt, så det går snabbt mellan varven. Ha nu en riktigt skön dag, så hörs vi. Mjölk är mjölk.